Ja, välkomna till Radio Kronoberg, fredagen den 7 juli. Det blir morgonmix med Peder Mattsson strax efter nyheterna som följer nu. Och rubrikerna är de här. Allt är släckt och tågen rullar planenligt efter branden längs stambanan. Uppvidinge kommun betalar ut mest i landet i socialbidrag. Följderna av försurningen undersöks, men denna gång gäller det inte marken utan bönderna. Vädret, högsommar och 30 grader.